någon som vet vad det spa betyder? Vad står för? Hesanitas per aqua. Vad betyder hälsa genom vatten? Pärnå så brukar jag vara kallad till Estlands sommarhuvudstad. Jag tror att det är vi kom just före midsommar så då hissade jag upp en speciell sommarflagga som tar upp hela sommarhalvåret. Det brukar säga att man råkar det här vänner och bekanta förr om det året som man fattar i Pärnå och på sommaren så då råkar man dem säkert. Jag vet bara att det är det här spa-anläggningen till stranden utan att det har ganska livliga stad just för det har olika gipporna och det här happenings och konserter och som samlar framförallt det här yngre generationen var ganska som gjorde att det här Pärnå var en kurortstad. Det var ju framförallt att det hittade om man kan säga det hittar rapan eller det hittar gyttjan som det börjar använda sig av. Och vad är som gjorde att deras det här kurortsanläggningar blomstra och faktiskt kom så det tidigt igång. Det räknar med att det är cirka 60 000 åtminstone som per år kommer just hit bara för det här hälsa och spa-anläggningar. Det kommer ju upp nya det här spa-hotell hela tiden här. Thank you.
Joo, joo, joo. Ja nyt kyllä tulkoon.